oerhört fin teknik på spelet förstår. Ja, det blir mer för Hammarby när Hilbe Sara hittar vidare mot Joel Nilsson så stormar de in mot mål när Joel Nilsson skickar in det här inlägget. Och här är det bara till hans för 3-1 Hammarby! Och här kommer Gustav Ludvigsson som skjuter i mål!